Aeroskin som får sin dagliga behandling av hårspray och läppstift som man så gärna behöver för att kunna visa upp sig i sådana här sammanhang. Välkomna tillbaka till rond 2. Är publiken redo? Är wrestlarna redo? Börja! Jo, där var han som andra ronden gång. Och här börjar de aggressivt. Babyface får några rejäla smällar. Men Aeroskim han bara duckar. Och här försöker han på sig. Här, men här istället Aeroskim som får in. Och här en fin armbåge rakt i pannan. Och vad händer nu? Ja, de står här och brottas lite grann. De känner på varandra. Det är mest egentligen Aeroskim som har övertaget. De får in några fina smällar. Men Babyface han är ju alldeles för långsam för Aeroskims tempo. Även om han har tyngden så hinner han inte alls med Aeroskims tempo och tempoväxlingar. Ja, här han hoppar ju rakt över Babyface som rusar rakt in i repen och därmed får en dunk ner i backen. Babyface lockar till sig sin motståndare. Vad har han nu tänkt sig? Nej, han missar handen som kommer flygande genom luften. Men han tar emot slagen mot både mage och panna som om det ingenting annat var än en flyga på köksfläkten. Här får Aeroskim en rejäl smäll rakt i pannan. Och Babyface kan lugnt stå och göra som han vill med Aeroskim. Och där åker han i backen med en baby slam som det kallas. Han blir upplyft, dunkar i backen. Och här får han åka lite karusell med sin hand i byxorna. Och ut genom ringen ser det ut som. Det stämmer. Men han får bara vara i ringen, utanför ringen i mindre än 10 sekunder. För domaren räknar det. Och det har redan gått 4, 5, säkert 6 sekunder. Och här, vad händer nu? Han tar kameran för kameramannen och dunkar ner kameramannen i golvet. Vad ska han göra med kameran? Han slår till Babyface Junior. Det kunde man ju nästan förstå. Och där kom en andra smäll. Sånt är inte tillåtet. Domaren tar kameran och lägger den på plats så den kan filma och inte vara och åka omkring här som en annan trådstocka. Vad är det här? Ett glas som åker i huvudet på Babyface Junior. Det ser ut som att Aeroskim ändå har övertaget. För nu ska Babyface Junior försöka trampa sig igenom glaset. Han är ju barfota. Så kan det faktiskt vara medan Aeroskim har skor som har klättrat upp på ringen. Och där gör han en volt ner för att sedan kunna locka med sig Babyface Junior ner i en härlig dask i golvet. Men han rör sig fortfarande. Han tar tag i sin motståndare, släpar honom. Vad är det här? Är det en strypning? Nej, han försöker pressa ner sin motståndare i en spagat, en split eller vad det nu kan heta, en spaghetti. Men där kommer domaren in. Ronden är slut. Ja. Och där bryter vi för den här ronden. En liten paus innan vi kommer tillbaka med tredje ronden. En paus kan de verkligen behöva både två. Och här får Babyface Junior, han får lite saft och kakor. Och Aeroskim, han blir lite putsad i armhålorna och får sin manikyr. Han har slitit lite på naglarna nu när han har boxat så mycket. Men han verkar ändå vid god vigör för att vara så här ute och cykla. Vi tar en titt på lite repriser. Naturligtvis så vill vi se någonting riktigt spännande. Ja, just det, Aeroskims glas här. Han laddar verkligen, han skrämmer sin motståndare och trycker in glaset i sidan utav huvudet. Här ser man hur Babyface Junior blir groggy. Inte vart han ska ta sig till. Välkomna tillbaka!